Varmt välkomna till årets sista EFN råvaror. Det är den 22 december. Vi noterar nya rekordnoteringar i guldet som gått över $4,400. Silver också på rekord, $69. Ett par noteringar som symboliserar ett väldigt starkt 2025 som har varit ädelmetallernas år. Idag ska vi prata om spannmål och svenska bönder avslutningsvis. Vi noterar också aluminiumpriser som stiger och en allmän känsla av upplyftnad och optimism för konjunkturen i det nya året. Innan vi kommer in på spannmålen så vill jag visa ett ursnitt ur vår podd Skogen och kapitalet där Christian Kopfer på Handelsbanken diskuterade sina något dystra utsikter inför den fortsatt pressade skogsnäringen. Holmen då? Då har vi ett klassiskt integrerat skogsbolag, egen skog, industri, vattenkraft. Är det defensivt sätt att äga skog på börsen? Ja, Holmen det tycker jag är rättvist att säga. Det är ju mer av de defensiva skogsaktierna. Ja. Och sen så möjligen kommer SCA då i den listan. Så absolut, det är lite mer defensivt sätt, ja. Men alltså, om man nu verkligen ska prata investeringsråd, hur man ska positionera sig. Det första frågan man bör ställa sig är, vill man överhuvudtaget vara positionerad på skogsindustri inklusive skog? Det är fråga nummer 1. Fråga nummer 2. Det är det här programmet bygger på. Ja, men det är ju ändå så, va? För det är ändå så att du har ju alltid, du säger, ja, för man får ju komma ihåg det finns ju väldigt mycket olika branscher att investera i. Eller hur? Jag bevakar råvaror i allmänhet. Vi har varit väldigt tydliga med år att vi föredrar att sätta stål och metall för skog. Bara så att man är... för det är ju så att många säger man borde köpa Holmen i SCA för att det är mer stabilt. Ja, man kanske inte behöver köpa någon. Alltså det ska man ju inte kunna landa i den slutsatsen. Men jag skulle säga om man kommer fram till att man ska köpa skogsaktier säger vi, då har jag nog väldigt svårt att tro att då ska man landa i Holmen SCA. Av det skälet att blir inte industrin bättre utan kanske till och med blir lite sämre, då kommer priset på virke att fortsätta ner. Hela den podden och den diskussionen förstås på efn.se eller din app. Men jag, Gabriel Mellqvist, vill tacka för ett härligt råvaruår. Det här blir det sista programmet för 2025. Vi ska avsluta det med en lång intervju jag har gjort med Magnus Kagevik som är vd för Lantmännen. Det handlar om spannmål, böndernas förutsättningar, priser, mat och en osäker framtid. Håll till godo. Ska man säga att början på året var väldigt, väldigt tufft. Med svag lönsamhet i våra första 4 månader. Och då beslutade vi oss för att lansera ett omstruktureringsprogram, ett besparingsprogram som vi nu är klara med. Och målet att spara 0,5 miljard under det här året och tyvärr också då att 400 personer får lämna. Men på grund av att vi har gjort det så har vi faktiskt rättat upp vår lönsamhet nu då. Så nu ser det väl hyggligt ut för vårat kooperativ Lantmännen. Medan på lantbrukssidan så är det egentligen 2 lite olika världar här där vi har spannmålsbönderna som har haft ett väldigt utmanande år. Där insatskostnaderna har varit relativt höga och spannmålspriserna låga och det har accelererat så just nu för en bonde som sitter och funderar på sin vårsådd så är, om man tar alla spotpriserna idag på vad man får för spannmålet och vad det kostar att odla så är det en negativ kalkyl på det. Varför är spannmålspriserna så låga? Det beror på att det finns gott om lager i världen. Det styrs av världsmarknaden och världsmarknadspriser och det här är ju väldigt mycket liksom kopplat till hur stora lagren är i världen, om det finns en oro för att det blir brist eller inte. När du säger höga insatskostnader så vet jag att diesel var en stor faktor för några år sedan när vi fick en inflationschock. Oljepriserna har i alla fall varit låga. Vad är det som förstör? Just nu så ska jag säga att till exempel gödsel är väldigt dyrt. Och här är ju någonting som många inte känner till. Va? Men vi i Norden har ju då beslutat oss för att inte handla med rysk gödsel. I övriga Europa är det ungefär 30% av all gödsel som används som kommer från Ryssland. Och nu har ju EU-kommissionen beslutat sig för att fasa ut rysk gödsel i Europa, vilket vi är glada för. Jag tycker absolut att det är rätt beslut. Men det här sätter ytterligare press på priserna i Europa då. Så att det är ju, det man behöver ha är ju gödsel är en komponent, växtskydd är en annan och sen är det den energi som går åt då i lantbruket är de 3 stora komponenterna så att säga. Och det här, tittar man då på kalkylen just nu så ser det tyvärr lite mörkt ut. En bekymmersam kalkyl där du betalar mycket för att odla spannmål och så får du dåligt betalt. Vad får det för konsekvenser?
Förutom att Ja. bönderna klagar. Ja, risken är ju kanske att en bonde väljer att inte så sin sådd i vår här, utan att kanske göra en tillägga i träda eller så blommor eller någonting annat och få bidrag för det. Nu tror ju vi ser ju hur våran införsäljning har gått så här långt, så ser det ändå, vi är ändå hoppfulla. Jag tror att många lantbrukare har ett positivt sinnelag och har en optimistisk syn på framtiden. Alltså vi hoppas ju att det blir en bra vårsådd här och framförallt också att spannmålspriserna vänder uppåt. Då. Har du en prognos om att, har ni en syn på vart spannmålspriserna är på väg? Eller? Nej, det skulle jag inte säga. Va? Men det man kan konstatera är att det här är ju inte ett unikt läge för Sverige, utan det här gäller hela Europa. Och det är klart att blir det många lantbrukare i Europa som väljer att dra ner på sin produktion, då kommer det att få en effekt på priserna över tid om produktionen går ner. Jag tänkte vi ska inte prata så mycket om matpriser i dagens program, men en tittare som hör det här resonemanget, det låter ju ändå som att låga spannmålspriser på något sätt är bra för att du får billigare mat. Vill du lägga någonting till den? Alltså, spannmålet är ju en ganska liten del i många livsmedel, ska jag säga. Så att det är klart att det kan vara bra för en konsument kortsiktigt, men samtidigt är det väldigt viktigt att våra lantbrukare tjänar pengar över tid, för de ska återinvestera på sin gård och helst utveckla sin gård över tid, och då måste man ju ha en intjäning. Alla måste tjäna pengar. Hur är det på köttsidan då? Många av era bönder jobbar förstås med kött, kyckling och ko gissar jag är de vanligaste. Det har varit ett år av köttbrist, eller hur? Ja, och här är det lite olika situation på vilket djurslag vi pratar om då. Så att vi har ju dels en foderaffär där vi säljer foder till alla djurslag, både för kött, mjölk och ägg. Sen har vi också en slakteriverksamhet där vi har nötkött, griskött och lamm då. Och här kan man säga att den stora bristen just nu ligger på nötköttsidan då, där vi importerar ungefär 45% av allt nötkött vi äter i Sverige. Och där det nu också är brist ute i Europa, vilket gör att den sidan är väldigt tuff, vilket man också ser på priserna, att det är en stor brist och då sticker priserna. Det är inte riktigt lika samma situation på gris. Där är det ju bättre balans, ska jag säga. Men generellt kan man väl säga att all animalieproduktion har haft en bra lönsamhet i år. Hur bekymrad ska jag bli över att vi importerar 45% av allt kött och att vi importerar mycket mat överlag? Jag vet att det är en jättefråga för dig. Lekmannen skulle kunna säga att vi är bra på att exportera andra grejer, skog och maskiner. Är det så konstigt om vi köper lite? Ja, jag har ju funderat mycket på det här. Va? Därför att vi är sämst i Europa på självförsörjning av livsmedel. Och det bör man ju vara bekymrad över. Därför att om vi till exempel pratar om ett ämne som är väldigt hett just nu är ju beredskap. Och där börjar vi nu bygga beredskapslager. Men ett beredskapslager är ju egentligen inte till för att räcka under en hel konflikt, utan det är för att ställa om Sverige till en produktion i krig. Och då blir ju självförsörjningen en väldigt viktig fråga för vår beredskap. Och där, med tanke på att vi importerar 50% av all mat vi äter, vi har ett handelsunderskott idag på 88 miljarder, så tycker jag det är väldigt bekymmersamt. Sen kan man ju fråga sig, varför hamnar vi i det här då? Varför har inte vi en stark livsmedelssektor? Och där tror jag vi är inne på den här som du nämnde då, att Sverige har haft så många fantastiska verksamheter här inom industri, fordon, det är kraft, det är farma, det är skogen, det är gruvorna, det är stålet och så vidare som har skapat exportintäkter till landet. Så vi har aldrig haft det här behovet att fokusera just på livsmedelssidan, vilket man har gjort i andra länder. Danmark är ett exempel, Irland ett annat, och Irland är ganska nyligen, det är inte många år sedan, ett antal 10-tal år sedan, där man bestämde sig för att öka sin livsmedelsproduktion kraftigt. Och det är klart, står man på Irland och tittar ut och bara ser gräs, då kommer man ju till nötkött och mejeri, blir ju en ganska logisk slutsats då. Så där på Irland i dagsläget har man en självförsörjning på nötkött på 760% istället. Och där hade man ju en klar strategi att det här ska driva exportintäkter till landet då. Är det inte ni som måste fixa den biffen om uttrycket ursäktas? Eller? Absolut, det är ju våran industri och det är väl det här som jag ser som en stor möjlighet för oss. Men det börjar ju på gård naturligtvis, därför att vi måste ha fler djur på gårdarna, vi måste odla mera spannmål som vi kan exportera och förädla framförallt i landet då. Så det här ligger ju naturligtvis i våran strategi att öka. Och vi investerar redan idag mångmiljardbelopp i svensk livsmedelsproduktion.
varje år. Väldigt mycket nu på gröna proteiner till exempel. Vi har ju både gluten som är ett veteprotein och vi investerar just nu i en fabrik för ärtprotein då, som man använder i veganprodukter eller sportnutrition. En kort fråga om klimatförändringar. Dels så flyttas skogsgränsen uppåt. Man kan tänka sig att det frigörs mer odlingsbar mark i Sverige. Framförallt undrar jag om det inte blir för varmt i södra Europa för att odla. Får vi liksom en komparativ fördel av den här, i sig förstås olyckliga utvecklingen? Ja, det tror jag kommer bli följden av den här klimatförändringen vi ser. Att vi kommer att få ett varmare klimat i Sverige och vi kommer att få ökade skördar över tid. Det kommer att bli följden. Sen ska man också vara medveten om att vi har ju också sett ett mer varierat väder, om man nu skiljer på klimat och väder då. Så att vi har perioder med mycket regn och vi har perioder med torka. Och det här måste vi anpassa oss efter nu. Det är viktigt då, att vi å ena sidan dränerar så att vi kan få bort vattnet när det kommer mycket regn på åkrarna. Men också att vi bevattnar åkrarna när det inte kommer regn så att vi ändå kan få en skörd som är okej. Och gör vi de två sakerna så kommer vi att ha en komparativ fördel definitivt jämfört med södra Europa. Spanien har ju redan stora problem med långa torkperioder och annat och det här kommer vi se i Italien och så vidare. Och den gränsen kommer att krypa uppåt norrut i Europa. Allra sist, vi har summerat året och utmaningarna under året lite grann. Om du får blicka fram i det nya, det är aldrig lätt att spå framtiden, men några tankar eller några frågor som är särskilt viktiga? Ja, det första är väl konflikten i Ukraina. Vi hoppas ju verkligen att det tar slut. Vi har en fabrik i Kiev. Vi har 200 anställda i Kiev och vi önskar dem naturligtvis att deras liv blir normalt igen. Det är väldigt viktigt, men det är också viktigt för Europa och världen att det här tar slut. Men jag tycker ändå det är svårt att sia i framtiden just nu. Det gäller att vara på tå och agera och reagera när saker och ting händer som kan påverka ens affärer. Och det är väl det vi försöker göra. Men vi är ju långsiktigt väldigt optimistiska till våran bransch, då, både lantbruk och livsmedelsproduktion i Sverige, där vi har stora möjligheter att öka och skapa tillväxt. Och med det arbetet önskar jag förstås ett varmt lycka till. Tack för att du kom hit, Magnus. Tack så mycket. Tack. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Härligstrand.